Nu brukar jag vanligtvis säga samma tid igen. Kom, samma tid imorgon, kom i tid. Men idag har vi en speciell kväll. Och därför gör vi ett nummer till. Nej, kamerorna har slocknat nu. För det här får inte folk som ser på YouTube se. Kan ni göra något mer? Eller vad jag ska... Nej, vad du tänker.